Jo, men det känns lite så att det som Cecilia beskriver med mig, att jag har liksom åkt upp mot ytan. Jag skrev min avhandling om skiftesreformerna i Gagne för de här 8-metersremsorna. Och sen har jag, när jag kommer hit nu, och så gradvis hamnat i de här stora globala utmaningarna, på något vis har tappat greppet då, naturligtvis på vägen, om vad jag håller på med och vem jag är. Och forskningsmässigt också, vetenskapligt sett, tappat greppet. Men nu har jag i alla fall fått en inbjudan att komma hit och prata utifrån det här begreppet framtid. Och det har att göra med att SLU satsar på framtiden, på framtidsplattformar, som ett sätt att överkomma stuprören i disciplinerna. Och det som jag ska prata om nu, det är lite preliminärt och skissartat på ett sätt som kanske är bra. Jag är med och gör en bok på Institutet för framtidsstudier nu om framtiden som vetenskapligt fält, en antologi. Och det här är väl egentligen delar av mitt kapitel här då. Men jag ska försöka säga varför det är viktigt med framtiden och hur vi ser på det, och varför vi behöver fundera på det också. Det är ju, i miljöforskningen så är det ju ett på något vis har vuxit fram som ett riktigt nyckelbegrepp. Vi har ju hur många framtidssatsningar som helst utöver framtidsplattformarna som är här på SLU. Vi har, om man slår på framtid på Mistra och Formas och Vetenskapsrådets hemsida, så får man tusentals träffar. Och det finns hur många utlysningar som helst av forskningsmedel som har framtid i titeln. Och det är framtidens klimat och trädgårdarnas framtid och urban futures och fashion future och allt vad det heter. Och i EU-programmen är det likadant. Så framtid är någonting man ska säga. Vad är det här då? Är det något vetenskapligt som avses när man sätter den här etiketten på? Är det en forskningspolitisk förändring som ligger i det här? Eller är det bara ett modeord? Och jag tror att det är viktigt att se det som att för det första så är ju framtiden väldigt oklar i de här programmen och utlysningarna och så. Det är lite fritt fram, och att det är en poäng med det. Det är sånt här, det är som ord som är böjligt på ett sätt som gör att många vill använda det och kan använda det och så. Det är lagom utrymme åt storslagna visioner när man vill det. Eller dystopier om man skulle vilja det. Det är precis nog för att fånga det mest konkreta när man är ute efter det. Eller beskriva en viss önskad utveckling. Så den här luddigheten är på något vis användbar. Men också ett problem naturligtvis. För i själva arbetet sen, när man tar sig an framtiden i forskningen, så kommer den alltid att laddas med några särskilda betydelser. Uttalade eller inte uttalade. Så att det finns liksom inbyggt någon slags, som precis som att vi utgår ifrån en teori om samhället eller något sånt i vår forskning, så ligger den inbäddad där, fast ofta just inbäddad. Men det är viktigt att uppmärksamma det, därför att framtiden är också ett slags slagfält idag, över inflytande idag. Den som får makten att beskriva framtiden har också makt idag. Så man kan säga att i framtidsstudierna är det fundamentalt att olika aktörer i samhället hela tiden försöker bli den som definierar hur det kommer att bli. Ofta som om framtiden fanns där ute som något vi kunde upptäcka och som vi då bör färdas emot. Och därför så behöver framtidsstudierna, som Johan Asplund skrev i en väldigt tankeväckande bok 1979, behöver klargöra sina tankefigurer. Man behöver fundera på, när man sysslar med framtidsstudier, vad ligger det för en tankefigur? Om vi drar oss åt det vetenskapliga så kan vi kalla det teori. Eller om vi drar oss åt det politiska så kan vi kalla det en politisk idé. Och här tänkte jag nu prata lite om miljöforskningen, och då rör vi oss i ett forskningspolitiskt fält, alltså egentligen precis mitt emellan. Och då är det så att det finns en tankefigur som är oerhört stark nu, som ni känner igen allihopa, och det är den som kopplar ihop våra forskningsfält kring naturresurser och miljö med konkurrenspolitiken. Så heter ju forskningspolitiska propositionen, den sista, och nästa kommer säkert att heta det också, forskning och innovation. Så, och det betyder att forskningen används för att lösa miljöproblem, men också för att bidra till tillväxten. Forskningen är liksom inordnad i konkurrensstaten så som vi känner den.
Och med det så menar jag att en politik som alla sådana här västliga ekonomier domineras av egentligen sedan några decennier. Och det är starkt internationellt fokus. Ett ansvar för ekonomins utbudssida från staten. Man försöker hjälpa till att främja konkurrenskraftiga nischer på de här internationella marknaderna. Så i den där tankefiguren då, som växer in i forskningsprogram och forskningspolitik och så vidare, så ligger tanken att miljöproblemen blir lösta genom teknisk utveckling, innovationer och tillväxt, tillväxten i sig. Grön tillväxt kan vi kalla det. Och tittar vi då på senaste forskningsproppen eller på de här uppdragen till finansiärerna, de som vi söker pengar hos eller MISTRA eller EUs forskningsagenda, så är det oerhört präglat utav det här. Nu har Formas och Vetenskapsrådet och Vinnova tillsammans med Energimyndigheten och Rymdstyrelsen gjort ett inspel till den kommande forskningspropositionen, och det heter För svensk framgång inom forskning och innovation 2013 till 2016. Och det är alltså ett forskningspolitiskt inspel, men det heter För svensk framgång, så det här är liksom det centrala på något sätt. Om jag läser bara en mening i det dokumentet, så försöker jag liksom fånga det viktiga i det. När forskning ska omsättas i innovationer är kundorienterad verifiering av möjliga affärskoncept en viktig del av processen. Så kan det låta. Men hela det här dokumentet präglas av detta synsätt väldigt starkt. Det är forskning och innovation. Och här finns inget tvivel om att man med bra innovationsagendor kan möta alla de här stora miljöutmaningarna som är utgångspunkten även för de här forskningsprogrammen. Men det är en väldigt frånvaro av problematisering som utgår ifrån humaniora eller samhällsvetenskaplig kunskap. Det i det här dokumentet som ändå kommer då från VR och Formas och Vinnova, ser det inte ut som om våra fält har varit med och skrivit överhuvudtaget. Och om det finns någon oro som speglas i det här, så är det när det gäller Sveriges konkurrenskraft ekonomiskt helt enkelt. Så det här är den här ekomoderniseringsidén, den underliggande idén i ekologisk modernisering. Alltså att med teknisk utveckling och effektivisering av olika samhällsstrukturer så kan vi klara the grand challenges som man har som utgångspunkt här. Så kommer vi till den andra tankefiguren. Den tar också sin utgångspunkt i de där stora utmaningarna helt och hållet. Om man tittar i dokument som sammanfattar tillståndet i världen för närvarande, så är det en ganska dyster läsning, vare sig man utgår från FN:s klimatpanel eller IMF eller Världsbanken eller IEA:s Energy Outlook. Det är väldigt stora utmaningar vi står inför. Och i sådana här dokument så ser inte lösningarna ut som bara effektivisering. Och går vi vidare in i själva miljöforskningen, om vi läser i Nature och Science och tittar på de nya forskningsmiljöer som faktiskt växer fram på många universitet, så ser vi att synen på framtiden håller på att svänga på något sätt också inom dessa fält till en mera, ska vi kalla det, en orosagenda. Och en sak som man kan utläsa där, om man får vara lite spekulativ, det är att vi, jag tror att åtminstone samhällsvetarna har liksom på något vis litat på det här att naturen i dess stora processer kommer uppföra sig rätt så förutsägbart, och så att när man har först varnat för klimatförändring och så har vi tänkt oss att det blir 1,5 eller 1 eller 2 grader varmare på 100 år. Att det där mer och mer ifrågasätts nu. Det växer fram en slags ny, rätt så fort tror jag man kan säga, en ny kunskap om naturen som oförutsägbar och reaktiv. Och då kommer forskningen mer och mer att befatta sig med översvämningar och stormar och torka och minskad biodiversitet och konsekvenser av de här förändringarna. Och det leder mera till systemtänkande, till betoning av komplexitet, frånvaron av linjära förlopp, brist på jämvikt överhuvudtaget, en ökad nivå av osäkerhet om olika samband och om framtida förlopp också.
Och då kommer det in sådana här begrepp som systemflippar och regimskiften och sånt. Och allt det här drar ju samhällsvetenskaperna och naturvetenskaperna närmare varandra i praktiken. Och det kan vi se väldigt tydligt. Jag tycker jag kan se det i Future Forest där jag har varit i 3 år nu. Hur det som de här fälten intresserar sig för varandra organiskt på ett sätt. Att frågorna växer ihop på något vis. Men med den tankefiguren som osäkerheten som utgångspunkt så är det ganska tydligt att det finns många olika möjliga framtider, att vi sitter inte riktigt på lösningarna. Det blir ett mer förutsättningslöst sätt att förhålla sig. Och den pekar ju naturligtvis också på att om vi inte kan säga att vi löser det här med effektivisering och teknikutveckling och självklart med grön tillväxt, så måste vi också undersöka möjligheterna till mer genomgripande förändringar av produktions- och konsumtionssystem. Alltså frågor relaterade kan vi till frågan hur kan vi överhuvudtaget hålla på så här som vi gör. Så egentligen då så har vi en framtidsbild här som är präglad av kontroll och tillförsikt och fortsatt expansion och effektivisering. Det är ekomoderniseringen som är det. Och den andra som knyter an till risksamhället, Ulrich Becks begrepp egentligen, som speglar en framtidssyn präglad av oro och osäkerhet. Och ibland så här kan vi inte hålla på. Om man ska fundera lite på hur förhåller de här två bilderna sig till varandra tycker jag är viktigt. För det första, ingen av dem är nya. Det låter som om de har vuxit fram nu under 4 år eller så när jag pratar. Men ekomodernismen är ju egentligen en förlängning av industrisamhällets framtidssyn och tilltro till stadiga förbättringar och problemlösning på kunskapens grund och så vidare. Om vi går in i framtidsstudiernas historia så hittar vi det här väldigt tydligt i 1960-talet när futurologin växte fram som en vetenskap i USA i anslutning till krigsplanering och sånt här. Herman Kahn var en nyckelfigur i det här med en enormt stark framtidstanke. Att nu löser vi problemen. Och den andra, om vi kallar den lite slarvigt nu då för riskagendan, den har ju liksom haft stöd ifrån Rachel Carsons dagar och Limits of Growth och hela diskussionen om kärnvapenhotet och så, som också gav en väldigt stark utveckling av orosbaserade framtidsstudier. Och de påverkar ju varandra, de här två. Det är ju ingen tvekan om att det är liksom en bristande tilltro till den här ekomoderniseringsidén som föder risksamhällesagendan. Om det fanns en generell tilltro till att vi löser det här med effektivisering så skulle vi inte ha oron. Men riskagendan kan också användas i det här ekomodernistiska perspektivet. Vi har ju sett när vi gjort intervjuer i skogssektorn om hur man förhåller sig till klimatförändringen så ser vi ju väldigt tydligt att den kunskapen om klimatförändringen och klimathotet som man gör sig nytta av är väldigt starkt knuten till vad man företräder för en organisation eller intresse eller så. Så att när det här och klimatoron först uppstod så var det ju såklart miljöorganisationer som tog den till sig. Den liksom passade perfekt in i på något vis vad man alltid hade sagt. Och så laddar man ner liksom den här alarmistiska katastrofagendan och sen rörde den sig in i det ekonomiska systemet där de som håller på med bioenergi har varit ganska tydliga till att ta till sig att klimatförändringen är ett faktum och de som till exempel i pappersbranschen så är man senare med det. Så man kan liksom, och när man laborerar med det där i detalj så ser man hur de här tankemodellerna delar upp sig beroende på vad man sitter i för ett institutionaliserat intresse ungefär. Och så där agerar vi som privatpersoner också, att vi tar till oss det som passar som vi kan använda på något vis.
Ja, det betyder ju då att också att den ökande klimatoron har gett upphov till en generation av storskaliga lösningar som man knappt skulle kunna ha diskuterat för 10-15 år sedan. Att det finns sådana, kommer gång på gång, vi planterar igen Afrika med bioenergi så har vi löst energipiken, eller vi planterar igen Sydamerika med eukalyptus eller något kolbindande så kan vi binda all kol som behöver bindas på jorden. Eller vi lägger solceller i hela Sahara. Eller vi eldar upp allt kol på jorden men vi pumpar ner det i hål i marken och gör oss av med det på något vis. Alltså sådana här väldiga, nästan vända floderna tankar. Och som man inte behöver ta ställning till om de är realistiska eller inte. Men jag tror att vi som är samhällsvetare är bra mycket mer skeptiska till möjligheten att de överhuvudtaget någonsin kommer att bli av inom den tidsperiod som man tänker sig. Sen är ju de här agendorna står ju inte liksom, eller tankefigurerna står ju inte vid sidan av varandra oberoende heller, utan de är ju liksom byggda på varandra på i den meningen att risksamhällesagendan eller oron eller så, den rymmer ju även tillväxt och effektivisering och bättre utnyttjande av naturens resurser inom sig. Så den ena är liksom större. Den rena ekomodernistiska gröna agendan är ju som en restriktion egentligen för vad vi ska hålla på med. Och det är väl den kritik som kan riktas emot den. Lägger vi ut de här på en tänkt tidsaxel och funderar på hur ska de här två leva vidare under 10 eller 15 år framåt, så är det ju inte osannolikt. Det är i alla fall en spekulation att de kommer växa ihop. Därför att klimatförändringarna pågår faktiskt nu för fullt. Och de kommer att få ekonomiska konsekvenser. Att vi är liksom på väg ut ur ett skede när vi diskuterar det ekonomiska systemet som separerat från de här andra händelserna, tror jag. Sverker Sörlin och Anders Ekholm skrev ju i Dagens Nyheter häromdagen på det här temat. Men det var mer som ett angrepp mot forskningspolitiken överhuvudtaget. Att man missar att den här ekomodernistiska ansatsen är så stark nu så att vi riskerar att missa all möjlig kunskapsproduktion om mänskliga förhållanden. De skrev så här: det behövs humaniora för miljö och hållbarhet för att förstå de ekonomiska kriserna, för att analysera katastrofer och sårbarhet, för att skapa insikter om ägandets och skuldernas historia och etik, för att ge oss redskap att förstå varför samhällen faller sönder medan välståndet ökar. Och det är en sån liten fras, om man skulle stoppa in den i det här inspelet till forskningspropen så skulle det se helt absurt ut. Sån är den texten. Den har ingenting utav det här perspektivet kring mänskliga samhällen som på något vis med aktörer i det som håller på att hända. När jag gick ner dit så fick jag liksom en privat association också till det där. Jag bor i ett nybyggt passivhus, eller 4 år gammalt, som egentligen inte förbrukar just någon energi. Det kanske är gjort av med en halv kubik ved hittills i vinter eller så. Och då är ju den tekniken löst. För mig som bor i det huset så är det ingen konst att bygga hus som inte förbrukar någon energi. Det kommer dröja evigheter innan sådana hus står här som den vanligaste hustypen. Och det beror på att så snart tekniken är känd så är alla andra frågor om dess genomförande samhälleliga. De är knutna till vad vi människor har för oss och hur vi organiserar oss och så vidare. Så här ligger de stora och de svåraste frågorna, och det måste vi lära oss att se och identifiera och beskriva. Och vi som är samhällsvetare behöver göra det här alldeles tydligt så att vi kan få in våra fötter i de här snäva forskningsagendorna. Och då, om man går tillbaka till framtidsstudieperspektivet här, så tycker jag liksom det finns, vi har laborerat med någon slags kunskapssyn för framtidsstudier.
hur bör man se på dem? Vad är deras roll och så vidare? Och jag tycker ju att framtidsstudiens väsentligaste uppgift är inte att försöka fånga någonting som finns där ute. För det finns inte där ute. Det återstår för oss som lever mellan nu och då att forma den framtiden. Och det måste vi ha väldigt klart för oss om vi vill liksom utgå ifrån mänskliga beslutssystem och demokrati och så vidare. Och det betyder att då skulle framtidsstudiens uppgift kunna vara istället att producera alternativa framtidsbilder till de som är tagna för givna i dagens samhälle. En slags rebellisk uppgift eller en the science of alternatives skulle jag gärna kalla det. Att det är i rådslag kring framtiden som vi kan tänka alla de andra tankarna som skiljer sig från det som är i rena projektionen. Så det finns alltid flera möjliga framtider. Vi behöver bevara osäkerheten som utgångspunkt. Vi kan inte liksom ha sådana här förenklade agendor som redan har lösningen. För att om det visar sig inte fungera så blir det förskräckligt. Och vi måste värna handlingsfriheten i förhållande till framtiden. Det betyder att vi måste på något vis milt avvisa determinismen. Men samtidigt förstå att det finns fundamentala processer vi inte kommer undan. Och det är viktigt för oss att diskutera vad är det som vi kan påverka och vad kan vi inte påverka. Och sen är det ju det att när vi sysslar med framtiden så är vi ju, det antydde jag inledningsvis, vi är inte ett vetenskapligt fält. Här finns liksom ingen teori eller metodkärna eller någonting egentligen. Det är ett perspektiv, en dimension i mänskligt tänkande. Jag tycker det är otroligt viktigt liksom med den vetenskapliga grundsynen in i framtidsstudien. Att det här gör vi som forskare, men att vi har klart för oss att det kommer inte att räcka. Här behövs det föreställningsförmåga och här behövs det kommunikation om dessa framtider. Alltså framtidsstudier utan kommunikation är lite meningslöst. Och sen att vi måste komma ihåg att det blir inte som vi tror i alla fall. Att framtiden är rebellisk till sin natur. Att vi måste vänta oss det oväntade. Och jag tycker att de här frågorna är viktiga. Kanske då för att jag på något vis formas av denna orosagendan. Som jag tror kommer att liksom prägla också forskningen och forskningspolitiken och annan politik framöver. Framtida problem är på väg på olika sätt och blir det dominerande temat i kunskapsproduktionen på de här områdena. Det finns uppenbara risker för fler oväntade händelser, för sociala konflikter över begränsade resurser och alla möjliga sådana här frågor som vi måste ha en aktiv kunskapsproduktion om. Och jag tycker att man ska säga det här inte som någon slags dystopi eller pessimistisk agenda utan tvärtom. Det är liksom den enda möjliga optimistiska hållningen att ha. Att vi kan inte lita på den här effektiviseringsagendan. Den kommer inte att lösa alla problemen. Det är inte trovärdigt. Så avslutningsvis då. Så tycker jag att jag har ju blivit anställd här på en gästprofessur som kulturgeograf. Jag tycker det är jätteroligt. Jag tyckte det var fantastiskt att SLU satsar så på samhällsvetenskaperna. Någonting i alla fall. Jag är ju bara en liten bit av det, men det greppet finns överhuvudtaget. Jag tror att samhällsvetenskapen som har haft en hård tid här, om man läser utvärderingarna från tidigare rundor, kommer att växa sig stark, både därför att det är nödvändigt men för att det också är nu en policy på det här universitetet. Vägen är ganska lång dit och så finns det någon slags pessimism kring det där, men jag tror att man måste se de här processerna långsiktigt och jag tänker mig att om 20 år så kommer SLU behöva stå lika starkt på humanvetenskapernas grund som naturvetenskapens, också för att kunna hävda sig i forskningsfinansieringssystemet. För där händer det mycket nu bortanför den här ekomoderniseringsagendan. Det kommer att hända.
Och då är ju de här futures-plattformarna då, som Future Forest och Future Agriculture som jag har varit berörd av, är ju liksom exempel på sådana satsningar som ger precis det här utrymmet. För om vi ser dem som diskussionsplattformar snarare än några liksom handlande agenter som öppnar dels för integrationen mellan olika vetenskapsområden men också för alla möjliga diskussioner om vart vi är på väg och vart vi vill komma och hur vi ska komma dit. Så, tack.